lite svenska fans efter silvret, vad säger ni? Fantastiskt. Ja, gud ja. Eller vad säger du, Emma? Jättekul. Ja. Ja, heja Kalla. Ja. Hejar ni riktigt mycket då? Nej. Va? Kunde du ha blivit guld om du hade hejat lite mer alltså? Nej. Nej, nu blev det silver ändå. Ja. Det är svårt att slå Haga idag. Ja, säg det igen. Svårt att slå Haga idag, tror jag. Ja. Var ni imponerade av Kalla ändå? Jag menar, det var inte så många dagar sedan de gjorde ett guldlopp. Nej, vi var här då också. Men man är väl alltid imponerad. Guld och silver är väl liksom... Det är bara att bocka och buga. Buga och bocka. Nej, fantastiskt dag, fantastiskt väder. Mycket folk, vilket var jättekul också. Så det var ju bra stämning. Så det var jättekul. Och inte så kallt som det har varit de andra dagarna. Nej, titta, det är så svensk sommar. Ska ni till hockey nu eller? Ni ser lite klädda ut för att heja på Tre Kronor också. Vi önskar det. Tyvärr var biljetterna slut, men det hade jag önskat att gå på. Men vi kommer tillbaka till herrarna imorgon och sen... Damstafetten. Damstafetten. Mm. Och ska du bli nästa Kalla eller? Då ses vi om 16-17 år här då, eller på någon tävling. Perfekt! Eller hur, Sava? Kan vi få ett silvervrål också?